Hej Motala, hoppas allting är bra. Det ska bli skitkul att komma till er imorgon. Som ni kanske har hört att jag ska gigga på er en klubb Hugos. Och det känns skitkul. Jag har aldrig varit i Motala förut, så att det ska bli skitkul. Just nu är jag i Stockholm, så imorgon åker jag till er. Och jag lovar att vi ska springa hela stället. Springa taket, springa allting som går att springa. Det kommer bli skithäftigt. Vi ska ha kul ihop. Vi ska ha... Ja, det kommer bli lite överraskningar och sånt där. Så att, kom dit!